människa. Men ni får bara ringa ifall det är... Ja, men du. Hade du det? Det var ju helvete. Men jag tror att de är i rummet kanske. Så ska man kanske kunna förlänga. Oj då. Är det nalle? Den här går inte stänga av. Nej, de går inte stänga av. Du kan trycka här. Du får hålla knappen hela tiden. Då går han att stänga. Nej, du måste hålla igen. I och med att du släpper upp då. Det är uppe. Där då. Klockan där kan man ju inte riktigt lita på, tror jag. Eller? Nej. Är det 30 sekunder? Okej. Okay. Nu börjar vi. Och då är det så här att de mikrofonerna som jag och Harriet har här, de går, är väldigt svåra att stänga av. I så fall måste man hålla nere knappen. Så är det så att ni kanske hörs. Vi kanske glömmer av det ibland. Om någon har ordet eller så. Sen är det ju så som ni har märkt. Det finns ju inga voteringsknappar. Inga närvaroknappar. Utan närvaro kommer att vara via handuppräckning. Och när ni begär ordet så gör ni det också. Sen är det så att det där är talarbordet. Till vänster. Till höger från er sätt. Och det där är replikbordet. Dit ni får gå när jag begär replik. Sen är det ju också så att det finns kaffe här ute. Nej, det är bak. Syftet med det är att ni inte ska gå ut. Men det går ju inte att låsa in här. Men det är ju inte så att det sänds ju inte här utanför fullmäktige. Så det är bra om ni försöker hålla det här inne. Och då kan vi väl förklara sammanträdet öppnat. Och då går vi till uppropet. Ja. Peter Olofsson. Ja. Anna-Lena Danielsson. Ja. Rickard Karstedt. Ja. Niklas Sandström. Ja. Liselott Olsson. Ja.
Eva Maj Karlsson. Karin Hasslo. Petter Nilsson. Hans Inge Smetana. Emma Lindqvist. Urban Lindström. Margareta Lövgren. Veronica Kerr. Jimmy From. Ann-Kristin Falkman. Nicke Gran. Susanne Duvenberg. Andreas Lövenhök. Janet Lundberg. Lilian Nilsson. Håkan Andersson. Nina Björby. Jonas Karlberg. Åsa Ågren Wikström. Lars Bäckström. Per-Erik Ludmark. Ahmed Hersi. Katarina Jonsson. Alejandro Caviedes. Anna-Karin Nilsson. Katrin Larsson. Anton Bergström. Mahmoud Altur. Och andre vice ordförande. Och första vice ordförande. Och ordförande. Ja. Därmed är uppropet avklarat och så går vi på val av protokolljusterare. Finns det förslag? Hans Inge Smetana, Nena. Och Lars Bäckström från Centern. Är det nog med förslag? Nej, på plats. Ja, därför att ja, just nu får jag ju liksom ingen kontakt med varken sekreteraren eller tekniken. Och nyss hade jag ljud och sen så stängdes ljudet av. Jag har ingen aning om de har gjort något eller så. Ja, ja vi hör allt. Alltså. Ja, men du, toppen. Hör du mig? Ja, jag hör dig. Det är egen gård. Ja, men så att det är ju en lång bit att vandra. Ja, för att vi får inte vara där nere, alltså egentligen. Nej, vill jag ha så på, ska inte jag vara där. På plats. Men jag tänkte om jag räcker över telefonen sen till någon tekniker. Så borde ju han kunna lösa det. Ja, vill ni ha hjälp? Men det här, man är inte förvånad. Nu ringer Janet Lundberg mig så att jag tror att de försöker få kontakt. Jaha. Svarar du? Jag menar på, men... Hur långt bort är du? Ja. Ja, men du, då ringer jag upp Janet under tiden. Bra. Ja, men gör det. Hej. Ja. Får vi höra om det samtalet också här? Ja, men det var bra. Ja, men, för jag hör inte er. Så att jag hörde er, sen stängde någon av ljudet mot er. Vad bra. Men du, då får du helt enkelt ringa mig när du vill att jag ska börja prata. Ja. Ja, hej. Då kan vi återuppta sammanträdet. Och vi var vid punkten val av protokolljusterare och där fanns det förslag på Hans Inge Smetana och Lars Bäckström. Finns det fler förslag? Kan fullmäktige utse dessa till justerare? Datum och plats. Sofia, har du? Ja, var det? Ja, vi ska se. Här är ett håll på lista. Det är digitalt, men tiden är ju bra för dem som ska vara finnas till när tisdag den 5 maj klockan 14. Och protokollet kommer att justeras tisdag den 5 maj klockan 14. Då ska vi fastställa föredragningslistan. Och det finns förslag upprättat. Kan vi godkänna den? Då har vi anmälan om motioner ett antal. Som ni hittar i bilagor med mera. Om ni vill läsa dem i detalj.
Och förslaget är att motionerna ska anmälas. Kan det bli fullmäktiges beslut? Då har vi allmänhetens frågestund. Jag tror inte det finns någon allmänhet. Jo, Thomas är här. Han är väl allmänhet. Men ingen har begärt ordet. Då går vi vidare till revisorernas rapport till regionfullmäktige. Och kan vi då göra så att, är det så att ni begär ordet, räck upp handen. Så, hallå. Varsågod, Edvard. Ja, men, ja. Då ska vi se, jag hör inte er, men om jag förstod Janet rätt så hör ni mig helt enkelt. Tänkte först bara säga att det är en ovanlig och allvarsam tid. Och det inlägg jag tänker göra idag blir kort utifrån de tekniska förutsättningar vi har. Men egentligen två saker som jag och revisionskollegiet vill fästa er uppmärksamhet på i det som vi nu har avlevererat till fullmäktige. Och ni har möjlighet att ställa frågor sen och ni får väldigt gärna höra av er till mig eller någon annan i revisionskollegiet löpande och kontinuerligt så att säga. Men de två saker tänkte vi ville beröra och bara för sakens skull också säga det att revisionskollegiets alla revisorer är överens om alla delar i det som vi har lämnat till er fullmäktige och vi är också överens om det som jag givetvis avrapporterar här under dagen. Och det ena rör ekonomin och en del saker kopplat till detta och det andra rör det tjänstemannastöd som politiker i styrelse och driftsnämnder har. Och det är väl egentligen de två sakerna som vi vill prata om. Jag har ju försökt några gånger att beskriva för fullmäktige att vi har sett en trend där underskotten växer i verksamheten år för år. Och samtidigt är det så att styrelse och driftsnämnder har ju också ett ansvar för den här så att säga årets process där man från början också bereder till fullmäktige det budgetbeslut fullmäktige tar. Och sen så tar man det och gör planerna på. Vilket innebär att styrelse och driftsnämnder har både ett ansvar för att verkställa det fullmäktige fattar beslut om. Man har ju också beredningsansvaret för det underlag som fullmäktige får. Och det vi har försökt att fästa vikt vid är att om man år för år får allt större ekonomiska underskott i verksamheten så bör man utveckla den processen helt enkelt. Det vill säga att bli bättre på att ge underlag till fullmäktige för budgetbesluten. Och det är det vi kan se också under det här innevarande året. Där regionstyrelsen har ett underskott på drygt 100 miljoner och hälso- och sjukvårdsnämnden på nästan 400 miljoner. Och totalt summerar det här ihop till ett underskott i verksamheterna då till nästan en halv miljard, 483 miljoner för att vara exakt. Och då ska man säga att det som räddar upp resultatet på sista raden, det är ju dels statliga extra pengar som man inte hade förutsett när man la budget. Och också att värdepapperna hade gått väldigt bra. Men det är ju sådana saker man inte över tid alltid kan räkna med kommer att finnas där och rädda upp resultatet. Och därför måste man få de här processerna att fungera. Och framförallt om det är så att man närmar sig lågkonjunktur och medelsförvaltningen, det vill säga de aktier ni äger, blir mindre värda. Då ska ni hantera både stora underskott i verksamheten och också då stora underskott i värdepappershanteringen. Och då kan man börja närma sig riktigt stora negativa resultat som kommer att bli svåra att hantera helt enkelt. Och det är därför man bör förbättra de här processerna. Så det är väl egentligen det som vi kommer fram till vad det gäller ekonomin. Det vill säga att där behöver man göra mer för att bli bättre i budgetprocesserna. Och där har man, som vi också har påtalat, ett ansvar. Både majoritet och opposition lägger budgetförslagen utifrån så att säga, samma premisser. Och de premisserna är fel. Och felen blir allt större vad vi kan se. Kollar man på verksamhetsmålen så finns det också en hel del där att önska. Men jag kommer inte gå in så mycket på det. Men vi konstaterar att styrelsen
enligt sin egen skattning uppfyller 1 av 7 verksamhetsmål och hälso- och sjukvårdsnämnden 1 av 8 verksamhetsmål. Och det är klart att det är ju inte heller optimalt, så att säga. Det som jag avslutningsvis vill säga från vår horisont är ju det som rör tjänstemannastödet. Och det vi konstaterar är att det finns svag styrning och kontroll. Och det här har vi också från revisionskollegiet försökt att föra diskussion med de olika driftsnämnderna och styrelsen. Men vi har också pratat med er i fullmäktige om det. Och den mest allvarsamma delen, och då följer de andra problemen på det som vi konstaterar. För vi säger både att budgetberedningen är outvecklad, det saknas genomarbetade underlag inför beslut, och det är otydlighet i ansvar och befogenheter, och det saknas fungerande ledningssystem. Och i detta så vill vi då särskilt lyfta fram från revisionskollegiet att det tjänstemannastöd man har är inte designat för att hjälpa politiken på bästa sätt. Det vill säga att de högst ansvariga tjänstemännen i regionstyrelsen och i de olika driftsnämnderna som finns inom regionen, där behöver man ha ett tjänstemannastöd som faktiskt försvarar och står upp för sina politiker. Och där ser vi och har under lång tid sett brister. Och två saker som direkt följer, det är ju att det blir en svagare demokratisk förankring i regionens verksamhet. Det är ju så att säga kanske det mest allvarsamma. Men på det personliga planet för er som också sitter i regionstyrelse och i olika driftsnämnder, så är det ju så att man kan också råka som enskild förtroendevald väldigt illa ut ifall att man inte får rätt hjälp av sina ansvariga tjänstemän. Det är inte tjänstemännen som är ansvariga för de beslut ni fattar eller inte fattar, utan det är ni själva som är ansvariga för det ytterst. Och det spelar ingen roll att man då har tjänstemän som inte har gjort ett tillräckligt bra jobb för att hålla er utan skuld i olika saker, utan det förväntas att ni själva säkerställer att ni har det tjänstemannastödet. Och underhandskontakter som vi har haft från revisionskollegiet visar väl att där är man på vägen då och tittar på de bitarna, och det tycker vi så att säga är saker bra. Om vi då kommer in på det sista i ansvarsprövningen, så landar vi ungefär på samma sätt som förra året, att dels försöka sätta in Region Västerbotten i en kontext av andra hälso- och sjukvårdsregioner. Och då kan vi konstatera att det inte bara är Västerbotten som ekonomin är ansträngd för sjukvårdshuvudmännen, utan det här är ett nationellt problem, och många regioner har stora ekonomiska problem. En del betydligt värre också än Västerbotten faktiskt. Och det vi kan konstatera är att det är positivt att sjukvården i huvudsak fungerar bra i Västerbotten. Och att vi på många områden också har väldigt goda medicinska resultat. Så vår bedömning sammantaget är att regionstyrelsen och övriga nämnder och beredningar i allt väsentligt genomfört sina verksamheter på ett ändamålsenligt och från ekonomisk synpunkt tillfredsställande sätt. Och vi bedömer att räkenskaperna i allt väsentligt är rättvisande. Vi bedömer att måltidsnämnden inte hade tillräcklig kontroll, men att regionstyrelsen och övriga nämnder inte heller hade tillräcklig kontroll. Men slutsatsen är ändå att vi menar att regionen uppfyller fullmäktiges finansiella mål, men inte verksamhetsmålen. Och mot bakgrund av svaga ekonomiska resultat bedömer vi att regionen inte når heller målen då för god ekonomisk hushållning. Men vi tillstyrker att fullmäktige beviljar ansvarsfrihet för regionstyrelsen och övriga nämnder, beredningar samt enskilda ledamöter i dessa organ. Och med det så vill vi från revisionskollegiet önska er i fullmäktige ett stort lycka till i det viktiga arbete som ni har framför er med det som kanske är på allas läppar och i våra tankar, det vill säga hantera den pågående krisen. Så att vi hoppas att, önskar er stort lycka till i det arbetet, och hoppas att ni håller er friska allihopa. Så, tack från revisionskollegiet, och jag vet inte, jag hör ju inte er, men jag hoppas att ni har hört mig. Ni får väl vinka från podiet om ni uppfattar att jag är klar i alla fall. Om det är någon som vill ställa frågor så finns jag tillgänglig för det. Ingen har vinkat för frågor. Kan fullmäktige därmed notera rapporten?
Och då går vi på punkten 10, årsredovisning 2019. Och det har vi gjort så då att... Ja, men hej då, Edvard. Ja, hej Edvard. Ingen har några frågor. Och då säger jag bara stort tack för mig och fortsätt att lycka till med fullmäktigevalet. Ja, hej. Då är vi vid årsredovisning och där är det så att Peter har 5 minuter och gruppledarna har 3 minuter var. Varsågod Peter. Olofsson, Socialdemokraterna. Tack för det ordförande. Då vill jag börja med att yrka bifall till regionstyrelsens förslag till beslut gällande årsredovisning för 2019. Det känns konstigt att stå här idag och debattera årsredovisning för 2019 när vi befinner oss i en svår tid med covid-19. Jag vill därför inleda med att rikta mig till alla västerbottningar som gör inskränkningar i sina liv för att skydda våra äldre och andra riskgrupper. Jag känner mig stolt som västerbottning att vi ska tillsammans klara den här krisen. Men mina tankar går också till de patienter som vårdas och de som har förlorat nära anhöriga och en vän. Jag vill även särskilt rikta mig till regionens personal som just nu gör en stor insats för att möta den utmaning inom coronapandemin ställer oss inför. Ni gör ett fantastiskt arbete. I ett mycket tidigt skede i denna pandemi kunde vi politiskt ena oss över partigränserna hur vi skulle kunna bibehålla en beslutsmässighet i organisationen samtidigt som vi skulle följa alla rekommendationer från våra myndigheter. Vi kom överens om att det viktigaste vi gör nu är att bekämpa covid-19 och tonen i politiken ska spegla den situation vi är i. Jag vill därför framföra ett tack för ett gott samarbete och jag är övertygad om att väljarna uppskattar vårt agerande. Lite om året 2019. Hälso- och sjukvården i Västerbotten har under en lång tid levererat hög kvalitet och där är 2019 inget undantag. Vår kvalitet i vården står sig väl i jämförelse med andra regioner och våra patienter ger vården ett högt betyg. Det gör att jag känner mig trygg med vår förmåga att möta framtidens utmaningar. 2019 var första året som Region Västerbotten. Regional utveckling och hälso- och sjukvården är beroende av varandra och genom att ta tillvara regionens samlade kraft och kompetens blir våra uppdrag hållbara ihop. Vi kan se att regional utveckling och regionala utvecklingsmedel är viktigare än någonsin. Genom att vi styr om regionala utvecklingsmedel till att stötta företag, rädda jobb i regionen. Denna typ av åtgärder kommer att vara otroligt viktig för att klara denna kris. Vi har under 2019 byggt om våra sjukhus i en omfattning som aldrig tidigare. Detta är något som vi måste fortsätta göra för att rusta våra sjukhus för att klara framtidens vård. Ekonomiskt slutade 2019 med ungefär samma resultat som 2018. Men med skillnaden att under 2019 infördes nya redovisningsregler som innebär att resultatet på sista raden blev ett underskott som ska arbetas in i kommande budgetar. 2019 präglades av framtagandet av och förankringen av en omställningsplan för hållbar ekonomi att syfte att bromsa kostnadsutvecklingen. Glädjande var att omställningsplanen beslutades i bred politisk enighet. Åtgärderna ligger främst i ökad digitalisering, rätt personal på rätt plats, produktions- och kapacitetsstyrning och omställning mot nära vård. Dessa åtgärder är även i coronatider viktiga att vi håller fast vid. I slutet av 2019 och början av 2020 kunde vi se positiva effekter av omställningsplanen. De ekonomiska konsekvenserna är i dagsläget svårt att överblicka. Men med visshet om att vi lämnar 2019 i linje med 2018 års resultat ligger utmaningarna inte bakom oss, de ligger framför oss. Jag vill med det än en gång yrka bifall till regionstyrelsens förslag till beslut. Tack. Då har jag gjort följande talarlista. Hoppas att få höra om. Först Niklas, sen Eva-Maj Karlsson, Karin Hasslov. Niklas Liselott.
Niklas Liselott. Jag missade dig, ursäkta. Niklas Liselott, Eva Maj, Karin Aslo, Hans Ingesmetarna. Vad är Petter för det? Niklas Liselott, Eva Maj, Karin Aslo, Hans Inge, Emma Lindqvist, Petter. Han är efter dig. Okej. Okay. Som de sitter. Ja. Sorry, I missed that. Varsågod Niklas Sandström, Moderaterna. Tack, herr ordförande, ledamöter och åhörare. Just nu är världen och Västbotten och Sverige inne i en hantering av coronapandemin. Coronakrisen har försatt Sverige i ett akut läge. Sjukvården är ansträngd och det befaras bli värre, inte minst här i Västerbotten. I Sverige har många människor dött och flera har tvingats säga farväl till en nära anhörig. Läget för vården i länet är minst sagt utmanande, inte minst på grund av brist på skyddsmateriel. Herr ordförande, det finns ett före, under och efter. Just nu är vi med rätta allt fokus på det som händer här och nu. Det dagliga arbetet handlar om hur vi på bästa sätt kan understödja alla hjältar ute i vården som varje dag kämpar emot denna pandemin. Det är sannoliken en ljuspunkt i denna svåra och mörka tid som vi är inne i. När det kommer till förberedelser är det säkert mycket som skulle kunna ha varit bättre sett till materialtillgång och vårdkapacitet. Det får utvärderas när krisen väl är över. Det här ärendet handlar om årsredovisningen för det föregående året. Där det är alltså utifrån dessa förutsättningar som den politiska majoriteten för in Region Västerbotten in i det nya decenniet. Utifrån årsredovisningen går det att konstatera att förutsättningarna är allt annat än goda. År 2019 gjorde sjukvården 483 miljoner kronor högre kostnader än vad man hade budget till. Regionen räddades återigen av att börsen har gått bra. Sammantaget för år 2020 finns ett strukturellt underskott på 580 miljoner kronor. Det är en ryggsäck som vi får bära med oss in i det fortsatta arbetet. Balanskravet är 333 miljoner kronor, vilket är pengar som regionen bör återställa inom 3 år. Det går inte längre att blunda för verkligheten att regionen har kraftiga problem med ekonomin. När det kommer till vårdköerna var det glädjande att situationen förbättrades en aning i och med att kömiljarden återinfördes under hösten. Trots det belyser årsrapporten att ingen av de mål när det gäller vård i rimlig tid uppnåddes. Länsbor måste fortsatt vänta längre än nödvändigt för att få vård. Tyvärr. Herr ordförande, det finns ett före, under och efter krisen. Under rådande omständigheter anser jag ändå att det finns skäl till att vara till hoppfullhet. För när det gäller att det gäller att hålla modet uppe som människa och som land. Att se hoppet och blicka framåt, för det kommer en dag efter krisen. Då måste fullt fokus vara på att återta kontrollen över den här regionen styrs och leds. Det är bara genom att få ordning och reda. Det är bara med kontroll på ekonomi, personalförsörjning och på länets vårdköer som vi kan säkra den framtida sjukvården för länets medborgare. Såväl på kort som på lång sikt. Det måste vara ett slut på att skjuta problemen framför sig. Länet behöver en ny politisk ledning så fort som möjligt. När väl krisen är över kommer det att vara mitt, Moderaterna och Alliansens fulla fokus fram till valet. Bifall till upprättat förslag till årsredovisning samt Alliansens särskilda yttrande. Tack. Då är det Elisabeth Olsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack ordförande, presidium, åhörare och lyssnare som ni finns ut antar jag. Jag tycker väl egentligen inte att vi ska lägga så mycket tid och energi på att debattera fjolåret när vi just nu befinner oss i ett exceptionellt svårt läge som både Peter och Niklas har pratat om. Men några ord behövs ju och jag vill också rikta mig till personalen. Jag vill ha ett stort och varmt tack till den personal som vi nu har som gör det man ska göra och lite till. Det är både för er som jobbar i vården, direkta patientkontakter, men vi har även de som tillhör smittskyddsgänget, regionledningen och kommunikationsfolket som gör ett fantastiskt arbete.
Man brukar ju säga att i nöden så prövas vännerna. Och då känns det tryggt att vara både politiker och i Västerbottens bo att ha de här vännerna som finns i regionen. Årsredovisningen så, det är till stor del ingen munter läsning som vi har hört av de föregående talare och från revisionen. Men jag tycker att vi ändå måste ställa oss frågan, varför ser det ut så? Varför är det som det är? Varför har i princip alla regioner ekonomiska bekymmer? För jag är ändå övertygad om att Västerbotten inte är värdelös på ekonomi. Inte heller slösar vi eller gör en massa saker som vi inte borde göra. Nej, vårt och kommunernas ekonomiska bekymmer och utmaningar, det handlar om att ett systemfel i Sverige idag. Istället för att satsa på vårt gemensamma så satsas på enskilda som redan har. Och i vårt gemensamma så spelar ju hälso- och sjukvården en jättestor roll. Och det märker vi om inte annat nu. Så jag hoppas verkligen att när vi är tillbaka i verkligheten efter det här som nu pågår, vi är tillbaka i det normala, att alla förstår att värna och satsa på vårt gemensamma. Det gäller alla här inne, det gäller alla ute i Sveriges levning, att vi måste ha gemensamma resurser och vi måste ha gemensamma möjligheter att göra saker tillsammans. Men jag vill ändå slutligen ska jag ta en sak i årsberättelsen och årsredovisningen som är väldigt positivt. Det finns roliga saker, det finns ljusglimtar och de ska vi vara värna om och prata om. Och jag vill ta ett exempel som ligger väldigt nära mig och det jag håller på med. I fjol så fick regionen förmånen att ingå i det som kallas modellregionsarbete, ett projekt som SKR höll i. Och modellregionsarbete i jämställdhet för att vara noggrann. Och det vi kan säga då det är att vi fortsätter. Glädjande så är vi överens om nu över partigränser och i regionledningen att vi ska fortsätta det här arbetet. Så nu är målet att fler verksamheter ska ingå, fler verksamheter ska jobba metodiskt och systematiskt med jämställdhetsarbete. Och vårt mål är ju att Västerbotten ska fullt ut bli ett jämställt och jämlikt län. Bifall till regionstyrelsens förslag. Då är det Eva Maj Karlsson, Centerpartiet. Varsågod. Presidium, ledamöter och övriga. Ja, märklig dag, det måste vi väl säga. Ett märkligt fullmäktige dag. Halva styrkan. Många är sjuka i vårt land, i världen. Många sitter isolerade för att möjligt undvika att bli sjuka. Vi är ännu, tack och lov, inte så hårt drabbade i vår region, men vi har en beredskap för att läget förvärras. Vi ser företag permittera, i vissa fall går det så långt så att det blir konkurs. Och ingen vet med säkerhet när de här hjularna kommer igång igen. Faktum är att det är ganska ovisst hur vårt samhälle kommer att se ut efter det här elaka viruset. Hälso- och sjukvården står inför den största utmaningen vi har varit med om i modern tid. Vi kan inte nog uttrycka den tacksamhet vi känner för alla som sliter för att de verksamheter som måste fungera fortfarande fungerar. Vårdens hjältar i både regioner och kommuner kräver ett extra stort tack. I allt detta ska vi nu idag debattera årsredovisning och i juni ska vi ta en budget. I all denna osäkerhet och turbulens. Ja, vi har pratat lite grann om siffror plus och minus. Jag tänkte hålla mig från siffror men försöka reflektera lite över varför och vad som krävs för att vi skulle kunna få en bättre balans mellan kostnadsutveckling och ekonomiska resurser. Något som vi ser att vi verkligen behöver. Kommuninvest har nu många regioner som medlemmar och det gör att vi nu också försöker analysera regioners ekonomi och orsaker bakom avvikelser. Spännande är att regionerna 2019 har ett bättre resultat än 2018. 5,5 miljarder 2019 mot 1,8 miljarder 2018. Regioner/landsting har aldrig haft så bra resultat sedan 2013. Kunde ni förstå det? Fyra regioner redovisar negativa verksamhetsresultat. Halland, Blekinge, Jämtland Härjedalen och Region Västerbotten. Men med de finansiella intäkterna
så får vår region till skillnad mot de tre andra ett positivt resultat. Vi ser också att befolkningstillväxten bromsas ordentligt, speciellt utanför våra stora städer. Samt att regionerna minskar antalet vårdtillfällen och vårdplatser. Man hänvisar till personalbrist. Samtidigt ser vi ifrån Kommuninvest att de allra flesta regionerna får fler anställda varje år. Hur förklarar vi det? Nu vet jag att min tid är över så att jag ska återkomma och begära ordet. Men jag yrkar i varje fall bifall till upprättat förslag till årsredovisning och Alliansens särskilda yttrande. Tackar. Då är det Karin Hatzlov, Liberalerna. Varsågod. Tack fullmäktige ordförande, fullmäktige ledamöter och åhörare. Jag vill också börja med att tacka all personal för det fantastiska arbete som ni gör under dygnets alla timmar året om. Och alldeles särskilt nu under denna märkliga tid då allt ställs om. Kris, eller krisis som det heter på grekiska, betyder avgörande. Krisen ska leda till något, ett avgörande, en förändring. Och vi har haft många olika kriser i vår region, ekonomiskt och på annat sätt, men inte på detta sätt. Och med allt det som finns i bagaget och som årsredovisningen visar, den ekonomiska situationen som är mycket oroande, så ska vi hantera det här. Se framtiden an. Vi står inför ett avgörande, en förändring, alltså en kris. Kaos, det är också ett grekiskt ord som betyder oförutsägbart. Oförutsägbart. Så är det nu. Vi vet inte vad som händer från en dag till en annan och vad det här leder till. Men ur kris och kaos kan också födas något annat. Ordning. Nya arbetssätt, nytt tänkande och nya värderingar. Kampen mot det nya coronaviruset påminner om hur sårbara vi människor är och hur viktigt det är att sjukvården är rustad också för det oväntade. Vi var inte beredda eller rustade och plötsligt blev allt oförutsägbart. Som andra här har sagt så står sjukvården inför sin största utmaning kanske någonsin också här i Västerbotten. Det handlar om att ta hand om covid-19-patienter och alla andra patienter. Men det handlar också om fortsättningen i höst, nästa år och nästa. Inställda operationer som ska göras, behandlingar som lagts på framtiden och långa köer som blir längre och som ska tas om hand. Och då blir nästa stora utmaning som har funnits länge i vår region och blir än mer tydlig i dessa tider också som har pratats och skrivits som i årsredovisningen, detta med personalen. Att hitta och behålla kunnig personal. Det här har varit en mycket viktig och prioriterad fråga för Liberalerna. Patienten har rätt att möta en utvilad sjuksköterska, undersköterska och läkare som har tid att lyssna och vårda samt att sätta patienten i centrum. Och vi behöver alla dessa som vill och orkar jobba kvar också efter corona. I första linjens skydd mot att livet går sönder ska vardagslunken inte behöva vara en utmaning. Ingen vård utan undersköterskan, sjuksköterskan och läkaren och alla andra viktiga personer i vår region. Jag yrkar bifall till årsredovisningen och också till Alliansens särskilda yttrande. Tackar. Då är det Petter Nilsson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket för ordet, ordförande. Ja, det är många runt om Västerbotten och runt om i världen som har en orosfylld tillvaro idag. Och det är många som påverkas direkt och indirekt av pandemin. Och i dess spår så måste vi hålla ihop. Men vi tillsammans måste hålla ihop och hålla ut. Vi får inte låta covid-19-pandemin bli en vardaglig företeelse.
Jag vill rikta ett stort tack till personalen som går till jobbet trots risk för sin egna hälsa. Till alla som gör uppoffringar till följd av pandemin. Vi var väldigt tydliga också med att säga att Sverigedemokraterna gör mycket under krisen. Vi kommer med inspel och vi upplever också att vi får bra respons för de inspel vi gör. Och för det är vi faktiskt tacksamma, för det är inte självklart. Men i ljuset av läget som vi befinner oss i idag så blir det vid hanteringen av årsredovisningen särskilt tydligt att vi måste prioritera inom regionen. Sverigedemokraterna har varit tydliga. Vi vill ge mer pengar, mer medel till vård, till vårdpersonal. Vi vill ge mindre medel till administration, kultur, regional utveckling och förtroendemannaorganisation. För det är nämligen det politiken handlar om. Det handlar om prioriteringar. Herr ordförande, vi yrkar bifall till årsredovisningen. Men budgetunderskottet i 2019 års bokslut motsvarade 0,5 miljard kronor. Ordförande, det är 0,5 miljard kronor och balanskravsresultatet 1/3. Det här var regionens utgångsläge 2020 innan covid-19 riktigt slog. Att gå in i ett extraordinärt år med underskott som måste återställas, det är illa, herr ordförande. Och visst finns det områden som är särskilt mörka. Men det finns emellertid några ljusa punkter i årsredovisningen, såsom förslag från tjänstemännen runt hållbar ekonomi. Även om majoriteten slentrianmässigt lämnat exempelvis vårt förslag om en förbättrad investeringsprocess utan avseende så sent som i novemberfullmäktige förra året, så har tjänstemännen tagit det till sig. Och det är steg i absolut rätt riktning. Det är vår förhoppning också nu att övriga partiet ser behovet i att lägga mer resurser till vård, mindre till administration, kultur, regional utveckling och en förtroendemannaorganisation. För det är nämligen så att med corona så vet vi att vårdkostnaderna kommer att stiga. Vi vet hur mycket det kommer att stiga med. Och vi vet också att skatteintäkterna kommer att bli lägre mot prognos. Men vi vet inte med hur mycket. Så vi vill emellertid tydliggöra vikten av att hushålla med resurserna. Det gäller att ha skyddsmaterial för att kunna säkra vårdpersonalens trygghet. Det är många i vården som gör ett fantastiskt bra jobb. Och vi måste ge professionen så bra förutsättningar som möjligt för att tryggt kunna utföra sitt arbete. Det gäller att prioritera inom regionens verksamheter för att klara coronakrisen. Sverigedemokraterna har prioriteringsordningen klar. Mer pengar till vård, mindre pengar till administration, kultur, regional utveckling och förtroendemannaorganisation. Tack. Tackar. Det är Hans Ingelsmetarna, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, ordförande, åhörare och ledamöter. Jag först vill yrka bifall till det upprättade årsredovisningen och alliansens gemensamma yttrande. Ja, i regionens årsredovisning för 2019 står citatet ekonomisk balans en bit bort. Och det vill jag hävda, det är inte överord. Det är såklart ingen tvekan om att vi är en historiskt mycket svår situation. Och oviss framför allt. Allt fokus just nu ligger på att hantera och ta oss igenom den här tiden. Och så sen får vi hantera det ekonomiska delarna i efterhand. Vi kristdemokrater brukar ofta prata om förvaltarskapstanken. Att inte lämna över kostnaderna till våra barn och barnbarn. Kommunalen är också tydlig. Varje generation ska bära sina egna kostnader. Därför är det ganska bekymmersamt att både dels det framtida investeringsbehov vi har, men också att vi långt innan viruset nådde Europa hade ett negativt balanskravsresultat på 333 miljoner kronor. Medel som alltså ska vara återställt inom 3 år. Summan motsvarar faktiskt, mina vänner, en skuld på varje västerbottning på över 1200 kronor. I Norrbotten har man satt i målet att ha ett positivt balanskravsresultat, och det har man också nått. Det borde också vara möjligt i Västerbotten. Budgetavvikelsen för verksamheternas nettokostnad är också ett stort problem. 0,5 miljard kronor. Vi lyckas trots allt göra en del besparingar i omställningspaketet. Och annars hade summan varit ännu större. Men det är bekymmersamt att vi fortfarande bara har 46% utfall av det besparingspaket. Alltså istället för 315 miljoner var vi 153 miljoner. Som i de flesta verksamheter är den stora kostnaden personalen. Och det är precis som det ska vara.
Våra hjältar i vården gör en oerhört viktig insats såväl under kristid som under normalt läge. Men speciellt nu ser vi våra hjältar göra allt för att hjälpa de svårt sjuka och med risk för egen smitta och sjukdom. Men kostnaden för hyrpersonal är däremot något vi måste se över. I fjol ökade kostnaden igen, den här gången med cirka 8%. Beräkningarna gör att den merkostnaden, enbart merkostnaden, är för 100 miljoner. Det belopp som ska återställas inom 3 år är inte balanskravet. Skulle vi kunna skicka fram en hel del och lösa de problem med ekonomin som vi har. Jag behöver nog inte påminna om att fortsatt så har Västerbottens invånare bland annat landets högsta personskuld. Och där skulle vi pengarna gå istället på finansen. Jag yrkar bifall, som jag sa, till förslaget, och den ekonomiska balansen är tyvärr en bit bort. Men vi får komma tillbaka till det när vi har löst pandemin. Tack. Då är det Emma Lindqvist, Miljöpartiet. Varsågod. Tack ordförande och alla som lyssnar. Den här våren är inte det vi hade sett fram emot. Vi hade planerat att vara närmare en hållbar ekonomi än vad vi faktiskt är. Så vad är nästa steg? Det är att justera det som behöver justeras, att bli bättre och att fortsätta på den vägen som vi har tänkt. För framåt ska vi. Vi har ingen tydlig mållinje som vi ska komma över för att sedan andas ut. Den ansträngda ekonomin i Sveriges regioner är något som beror på djupa strukturella orsaker. Och vi vet alla vad det handlar om. Bland annat en åldrande befolkning och minskat skatteunderlag i förhållande till antalet invånare. Men också en grupp som tidigare var en liten patientgrupp men som nu har vuxit sig stor. Den grupp som söker vård för psykisk ohälsa. För att kunna driva likvärdig hälso- och sjukvård med en balanserad ekonomi måste landets regioner gemensamt och uthålligt förändra de strukturer för hur vi levererar vård och dels för hur vi förebygger vård. Den här vården är som sagt inte något som vi hade sett fram emot. Inte för personalen som jobbar närmast de utmaningar som vi står mitt i. Inte för min mamma som är 71 år. Inte för min syster som driver enskild firma. Och inte för min sambo som är permitterad. Men så länge vi är friska så har vi inte så mycket att klaga på. Det finns grupper som har det direkt fasansfullt på grund av de här restriktionerna som ska begränsa smittan. Kvinnor och barn som lever i familjer med våld. För att inte prata om de som lever i flyktingläger där tusentals människor ska dela på en vattenkran. Vi kan dock inte förneka att ett litet virus har klarat av det vi politiker världen över inte har fixat. Och det är att drastiskt minska de giftiga utsläppen på väldigt kort tid. Det är ingenting vi ska fira. Människoliv ska inte offras för klimatförändringarna. Det är framförallt kväveoxid som minskar på kort sikt när vi stänger ner industrier och reser mindre. Minskningen av kväveoxider förbättrar luften. Det gör att folkhälsan förbättras. Växtlivet blir bättre och förutsättningarna för jordbruket blir bättre. I Sverige dör 7600 personer varje år på grund av luftföroreningar, alltså kväveoxidutsläpp. Och de sammanlagda hälsoeffekterna beräknas kosta samhället 56 miljarder varje år. Det är av en studie som Umeå universitet har gjort på uppdrag av Naturvårdsverket. Det främsta vi måste göra nu är att dämpa konsekvenserna av covid-19 så enat och så kraftfullt vi kan. Men ska vi ta ansvar fullt ut så måste vi ta tillvara erfarenheterna som vi får det här året. Vi politiker måste ta modiga beslut, sätta upp långsiktiga mål och vi som privatpersoner måste göra något på ett annat sätt än det vi har gjort i många år nu. Jag yrkar bifall till styrelsens förslag till beslut. Tackar, och jag kunde inte se någon som hade begärt ordet. Kan vi därmed gå till beslut? Och regionstyrelsens förslag till beslut är att årsredovisningen för Region Västerbotten 2019 godkänns. Balansresultat för 2019 återställs under 3 år och hanteras i regionplan
2020 till 2023, och där är yrkat bifall av Peter Olofsson, Niklas Sandström, Liselott Olsson, Eva-Maj Karlsson, Karin Aslov, Peter Nilsson, Hans Ingesmetarna och Emma Lindqvist. Kan fullmäktige fatta beslut i enlighet med regionstyrelsens förslag? Ja. Ja. Jaha, det finns. Okej. Okay. Från Moderaterna. Jag har inte noterat att det finns. Ursäkta. Det är samma som i. Ja, okej. Okay. Ja. Ni sa det högt också, ja. Ja. Så då har vi det särskilda yttrandet också som ska med. Och då går vi till paragraf 11. Ansvarsfrihet för regionens förtroendemannaorganisation. Och som ni hörde Edvard Riddell sa, jag kan läsa sammanfattningen. Regionens revisorer har granskat den verksamhet som regionstyrelsen, övriga nämnder och beredningar har bedrivit under 2019. Revisionen bedömer att regionstyrelsen, övriga nämnder och beredningar i allt väsentligt har bedrivit sin verksamhet på ett ändamålsenligt och från ekonomisk synpunkt tillfredsställande sätt. Revisionen tillstyrker att fullmäktige godkänner årsredovisningen för 2019 samt beviljar ansvarsfrihet för regionstyrelsen, övriga nämnder och beredningar samt enskilda ledamöter i dessa organ. Kan därmed fullmäktige fatta beslut eller ingen talar anmält. Kan därmed fullmäktige fatta beslut om ansvarsfrihet för regionens förtroendemannaorganisation? Ja. Ja. Ja, det finns här. Sofia säger att vi ska ta beslut för varje enskild. Det är tydligen viktigt. Ja, då gör vi det. Kan därmed ansvarsfrihet beviljas för regionstyrelsen? För hälso- och sjukvårdsnämnden? För regionala utvecklingsnämnden? För folkhögskolestyrelsen? För patientnämnden? Ja. För kostnadsnämnden i Lycksele? Ja. Måltidsnämnden i Skellefteå? Ja. Och beredningarna för folkhälsa och demokrati? Ja. Det finns de som är jäviga noteras i protokollet. De jäviga noteras i protokollet. Nu ger det ordning och parer, eller hur? Mm. Ja. Då går vi till punkten 12, deltagande på distans vid nämnds- och fullmäktigemöten. Ingen talare anmäld. Och regionstyrelsens förslag är att fullmäktige beslutar att ledamöter och tjänstgörande ersättare i fullmäktige får delta på fullmäktige sammanträden på distans i begränsat antal. Beslutet gäller för fullmäktiges del för fullmäktiges sammanträde den 16 och 17 juni 2020 och kan som längst förlängas till och med fullmäktiges nästkommande sammanträde den 22 september 2020 genom särskilt beslut i fullmäktige. Ledamöter och tjänstgörande ersättare i regionstyrelsen och övriga nämnder får delta i nämndsammanträden på distans. Beslutet gäller för regionstyrelsen och nämndernas del från och med justeringsdatum till och med juni månads utgång 2020. Beslut av fullmäktige om förlängning gäller beslutet som längst till och med 22 september år 2020. Kan fullmäktige fatta beslut om deltagande på distans vid nämnds- och fullmäktigemöten? Ja. Och du hade begärt ordet före. Ja, välkommen. Det är Jonas Karlberg, Vänsterpartiet. Jag missar honom, ursäkta. En fråga. Ska beslutet tas med omedelbar justering? Ja. Ja, det ska det. Vi måste först fatta beslut om att ha deltagande på distans
Vi nämns av fullmäktigemöten. Kan fullmäktige besluta så? Ja. Och även omedelbart justera punkten? Ja. Då är vi vid paragraf 13, Region Västerbottens ägarpolicy. Ingen talare anmäld. Är vi redo att gå till beslut? Ja. Och där är regionstyrelsens förslag att ägarpolicyn fastställs och att ägarpolicyn ersätter tidigare beslutad bolagspolicy med diarienummer 1899:2015. Kan det bli fullmäktiges beslut tillsammans? Ja. Då är vi vid generellt ägardirektiv för Region Västerbottens bolag. Då har Peter Nilsson begärt ordet. Varsågod. Tack för ordet, ordförande. Och jag ska yrka bifall till det yrkande som vi också lämnade i regionstyrelsen. Vilket innebär att bolagen också bör tillställa dels instruktioner från styrelse till vd och till lika budget till regionstyrelsen. Och syftet är ju då att man också inför de här, inte bara som en slags pappersmesyr, utan det måste ju faktiskt också ge en riktigt rejäl effekt för att förbättra styrningen. Tack. Peter Olofsson, Socialdemokraterna, varsågod. Tack för det, ordförande. För ordningens skull då vill jag yrka bifall till regionstyrelsens förslag till beslut. Tack. Några fler talare anmäld? Då har vi alltså två förslag till beslut. Det ena är regionstyrelsens förslag till beslut med bifall från Peter Olofsson och Sverigedemokraternas förslag till beslut. Är det rätt uppfattat? Då ställer vi dem mot varann. Vilka fattar fullmäktige beslut i enlighet med regionstyrelsens förslag? Fattar fullmäktige beslut i enlighet med Sverigedemokraternas förslag? Jag finner att fullmäktige fattar beslut i enlighet med regionstyrelsens förslag. Vi har inte klubbat än. Och så är det reservation från Sverigedemokraterna. Då är vi vid punkt 15, revidering av bolagsordning, aktieägaravtal, ägardirektiv, AC-Net Extern Service AB och AC-Net Intern Service AB. Det är Petter. Ja, ni må bestämma er. Rickard, Peter. Nej, men Peter menar jag. Rickard först, varsågod. Tack, ordförande, presidieledamöter. Det här har varit en lång process när det gäller AC-Net. Det uppstod ju egentligen när vi la ner gamla regionförbundet Västerbotten och slogs ihop med Västerbottens läns landsting, så behöll man ju organisationsnumret i Västerbottens läns landsting. Då uppstod ju en försäljning av de aktier när vi la ner regionförbundet, och regionförbundet ägde ju AC-Net. Och i den försäljningen så fanns det ett avtal som reglerade hur såna här försäljningar skulle gå till, och där fanns det något som kallas hembudsklausul. Och det gjorde att befintliga ägare har rätt att köpa upp de aktier som kommer ut i försäljning. Och det här gjorde då Skellefteå Kraft och Umeå Energi att de yrkade på hembudsklausulen skulle gälla och hade då rätt att köpa upp bolaget. Då tillsattes en arbetsgrupp tillsammans med energibolagen Skellefteå Kraft och Umeå Energi, där man blev överens om att man skulle nyttja hembudsklausulen, det vill säga rätt att köpa upp hela bolaget. Nej, om man kom överens. Och i den förhandlingen som ni ser också, det som ligger, så blev ju regionen majoritetsägare med 51%, vilket jag är väldigt glad över. Sen har den här processen fullgjorts och vi har haft samverkan med samtliga 15 kommuner. Alla 15 kommuner har sagt ja. Vi hade ett egen beredning för regional utveckling tillsammans med kommunerna, där kommunerna har majoritet.
som sa ja till det här. Och sen ser ni ju i handlingarna Jerun med reservationer och så vidare. Så att mitt förslag är bifall till regionstyrelsens beslut. Eller förslag till beslut. Då är det Peter Nilsson, Sverigedemokraterna. Tack så mycket för ordet, ordförande. Kan vi säga så, börjar vi genom den proper introduktion också, att initiativet AC-net initialt har ju inneburit att Västerbotten ligger i absolut framkant vad avser internet och telefoni under en längre tid. Och tillkomsten har medfört en jämn prissättning även i glesbygd, vilket är väldigt, väldigt bra. Region Västerbotten ansvarar för att sörja för en god fortsatt utveckling för AC-net också. Och det är både på kort och på lång sikt. Man ska komma ihåg att regional utveckling har ju flytta från det gamla kommunförbundet till regionen. Det innebär ju också att tanken just är att man ska hålla ihop länet med alla kommunernas vilja har ju flyttat då från kommunförbundet till regionen. Vi är majoritetsägare i AC-net, som Rickard också har påtalat, och det krävs då att vi är väl avvägda i hur vi styr inriktningen på AC-net utan att begränsa möjligheterna för bolaget för den delen. Jag noterar nu även att Sverigedemokraterna i de generella ägardirektiven också anser att vd-instruktioner och bolagsbudget ska tillställas regionstyrelsen för att synliggöra verksamhetens inriktning. Vi menar att det också är viktigt för att säkerställa utvecklingen även för AC-net, det är ju som för alla våra bolag, det är en viktig bit. Och vi ser därtill gärna att regionrevisionen vidare ser över till kortakommande i tidigare hantering av ärendet för att tydliggöra brister i befintlig ordning inför nästkommande bolagsstämma. Vidare så är vi av uppfattningen också att Region Västerbotten bör besitta ordföranderollen i bolagsstyrelsen. Så med anledning av det så menar vi på att det finns vissa ändringar vi behöver göra. Aktieägaravtalen så menar vi att alltså aktieägaravtalen för intern service så menar vi att 4.2.5, rätten att utse bolagets styrelseordförande ska tillfalla Region Västerbotten. Samt stryka avsnitt 5.1.1.2-5 samt 5.2.1.1 och 6. Samt att Region Västerbotten bifaller förslaget till beslut med att ändra bolagsordningarna i AC-net extern service. Med att styrelsen ska bestå av 10 ledamöter. Varutav Region Västerbotten utser 5 ledamöter, företagarna i Västerbotten 1 ledamot, övriga aktieägare 2 ledamöter vardera. Och val av de ledamöterna Region Västerbotten utser gäller för tiden årsstämman bolaget följer. Närmast efter val till regionfullmäktige sker i Region Västerbotten och inte i slutet av den årsstämma som följer närmast efter att nästa val av regionfullmäktige i Region Västerbotten sker. Samt att rätten att utse bolagets styrelseordförande tillfaller Region Västerbotten. Och även likalydande förändring i intern service med undantaget att det är 8 ledamöter vi föreslår, varav Region Västerbotten har 4 och övriga aktieägare 2 ledamöter vardera. Det var ett långt yrkande. Tack för tålamodet. Tack för ordet. Innan Niklas får ordet så vill jag ändå säga att regionstyrelsens förslag till beslut till fullmäktige är att bolagsordning, aktieägaravtal och ägardirektiv för AC-net intern service AB samt AC-net extern service antas. Och mot det har vi då Sverigedemokraternas yrkande. Varsågod Niklas Sandström, Moderaterna. Tack herr ordförande, ledamöter och åhörare. Och just att betona AC-nets historiska viktiga roll för utbyggnaden av fiber i länet har varit väldigt avgörande för att möjliggöra digitalisering av Västerbotten. Och om inte annat så är en väldigt viktig pusselbit för att en fortsatt utbyggnad av 5G det bygger på att man har fiber i backen. Så att det ska inte underskattas den här bolagets betydelse. När det gäller själva ärendet så skulle jag vilja dela upp det i själva sakärendet och själva processen kring det beslutet vi är där vi är nu. Själva sakärendet att de två större energibolagen går in som större ägare i bolaget, det må väl vara okej. Det kan bli bra. Jag hoppas det. Det är två energibolag som har kunnande och jag tror att det kommer vara en positiv kraft för att utveckla bolaget. Så jag hoppas att det blir bra. Själva processen däremot har varit allt annat än bra. Jag var med vid det första mötet med den här hembudsklausulen som
Rickard nämnde att de här energibolagen ska ha möjlighet att köpa bolaget. Jag tror inte att det faktiskt var att man var tvungen att sälja. Men nu valde man ändå att gå vidare. Och mycket är historia och mycket är belyst i den revisionsrapport som finns som underlag till det här fullmäktige. Med kompletterande revisionsrapport där man belyser ännu värre avsteg från det som, hur det ska gå till. Till exempel hur bolaget kunde säljas utan att man hade erforderliga beslut på plats. Sen vill jag undersöka att det är allt märkligt att man kan frånsäga sig ordföranderollen trots att man är majoritetsägare. Så därmed så vidhåller vi från Alliansens sida den kraftfulla protokollsanteckning kring ärendets process eller ärendeberedning som har varit kring detta som vi la i styrelsen till även fullmäktiges protokoll. Så, men i och med det sagt så bifall till upprättat förslag. Tack. Då är det Hans Inges, eller hade du replik? Nej, där är Hans Inges Smetana, varsågod. Ja, tack för ordet herr ordförande och ledamöter. Först vill jag yrka bifall då till Alliansens gemensamma skarpa yttrande som vi lagt i den här frågan. För det finns mycket att önska när det gäller ärendehanteringen genom resans gång. Och varför är jag då så kritisk till det här? Och vad är det som gör att jag har borrat lite extra i de här ärendena och de här avtalen? Ja, jag har följt det bolaget, det här guldägget som jag vill kalla, ända sedan många, många år tillbaka i styrelsen. Innan vi hade ett bolag och när vi delade upp det efter två bolag just av olika tekniska utifrån TECA-direktivet. Och det finns lite att önska här. Jag tror också att jag har inga problem att energibolagen blir större ägare. Och i det här läget, man har funnits med som ägare hela tiden. Så det är inte så, det är inte det i sig, utan hur det har gått till och hur det nu ska ske i sin förlängning. När vi diskuterar frågan som du säger, Rickard, vi hade uppe den här i fullmäktige förra gången. Ska vi vara majoritetsägare eller hur mycket ska vi sälja? Ja, vi sa max, minst ska vi äga 51%, sa vi run. Det gick vidare. För mig är inte minst max, det vill jag bara säga. Varför lät man inte kommunerna få en del där? Det hade varit oerhört logiskt. Sen under resans gång har det gått turer in här i många hit och dit. Det har kommit hot från ena och andra hållet för att gör vi inte så här så blir det si och så. Bolagen har suttit med som ägare hela vägen. Så det har inte varit några konstigheter alls. Till värderingen av bolaget. Ja, hade jag fått möjlighet att köpa det här bolaget direkt. Ett bolag där man liksom har värdering på cirka 25 miljoner med intäkter på lika mycket. Intäkter ska jag säga, alltså inventarier på ungefär 10 och en resultaträkning på 15. Så det finns de här pengarna redan i bolaget. En sån värdering när vi har ett guldägg som vi kan liksom utveckla enormt. Det tycker jag är alldeles för billigt pris, det kan jag säga. Och det här rår inte bolagen för. Det här rår regionen för. Och då återkopplar jag till den alliansens yttrande. Jag menar, det här är under all kritik. Jag kan säga när det gäller prisbilden. Vi fick ett bud för det här bolaget för, vad ska det vara, 10-15 år sedan. Av ett bolag som heter T3. Vi hade uppe i styrelsen diskuterat, nej, så vi vill inte sälja. Vi ville behålla det allmänna för vi tyckte det var ett viktigt bolag att ha kvar. Det är mina vänner, och då hade vi inte investerat så pass mycket som vi har nu. Det pratar man om storleksordning 100-120 miljoner i värde då. Det var en annan värdering. Det lyfts fram att minoritetsägare har majoritet bara när det gäller extern service. Och nu är jag lite nördig här, så jag läser de här handlingarna mot varandra och man ser vad innebär det här. Liksom. Tittar man då på 4212. Som tvingar så att säga intern att köpa vd-tjänster av extern service. Vilket innebär att majoriteten i extern service har
Vi har lämnat över båda bolagen till majoriteten i extern service. Och det ska fullmäktige vara medvetna om. Ordförande, jag yrkar på konkreta ändringar i aktieavtalet, bolagsordningen och ägardirektiven i båda ASN1-bolagen i enlighet med både AU och i styrelsen. Och jag ber ordförande läsa upp dem inför beslut. Tack för ordet så länge. Då är det Nicke Gran, Liberalerna, varsågod. Ordförande, jag börjar med att yrka bifall till Hans Ingesmetarnas yrkande om bifall till den reservationen som Liberalerna med flera har gjort i landstingsstyrelsen och i regionala utvecklingsnämnden. Hanteringen av det här ärendet är ju som man vill gråta. Och det är tur att sjukvården hanteras på ett bättre sätt än vad vi hanterar det här bolaget. Annars skulle vi inte ha många överlevande patienter, även för enkla åkommor. Hanteringen är ingenting annat än ett haveri från början till slut. Men jag tänker inte beröra det närmare. Och som däremot är allvarligt, det är att det främsta och paradexemplet som jag tycker på lyckad regional samverkan, näringsliv, offentlig verksamhet, kommun och region har kunnat samverka på ett sätt där summan har varit större än de ingående delarna. Det riskerar vi nu genom den här hanteringen. Det är fullkomligt självklart att det är Region Västerbotten som ska tillsätta ordföranden i denna styrelse eftersom styrelseordförandeposten är otroligt viktig när det gäller bolagets framtida utveckling. Och jag får djupt beklaga att det finns en majoritet för det förslaget som ligger. Och jag tycker det är ett lika stort haveri och lika stort bevis på bristfällig handläggning som det här bolaget har varit framgångsrikt. Värderingen av bolaget, som vi säger, priset som vi säljer för, det är ju ett underpris och det är nästan att skänka bort det. Värderingen som vi såg för ett antal år sedan var över 100 miljoner. Idag är värderingen knappast lägre. Det här är att vi riskerar ett av de mest framgångsrika exemplen på offentlig och privat samverkan. Och jag beklagar det mycket, mycket, mycket djupt. Jag tänker inte ägna mig åt någon större polemik kring det här. För jag kan konstatera att de som har bestämt sig redan har bestämt sig. Men jag yrkar bifall till Hans Ingesmetarnas yrkande. Och jag hoppas också genom att vi påpekar de här bristerna i hanteringen. Och det här fullkomligt... Jag tycker inte om att använda allt för starka kraftuttryck, men synnerligen dåliga förslaget till beslut ändå kommer att bifallas, ändå kommer att innebära att vi så att säga vaccinerar det nya bolaget och hanteringen av det mot allt för stora åtgärder som motverkar det ursprungliga syftet med bolaget, nämligen att kunna tillhandahålla en god digital nätverk och service i hela länet och inte bara på de orter där det finns kommersiellt gångbara alternativ. Så jag yrkar med varm hand bifall till Hans Inges förslag till beslut och att vi hoppas att trots att det här beslutet antagligen går igenom ändå ska kunna rädda bolaget och den andra som ändå har funnits under en lång tid i det. Tack. Rickard Karlstedt, Socialdemokraterna, varsågod. Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, till att börja med kan jag säga guldägget. Ja, alltså jag är fantastiskt stolt över detta bolag. Och jag blir stoltare för varje dag som går. För är det någonting den här krisen också visar är ju behovet av att kunna arbeta digitalt. Och då har vi ställt frågan, för många län har ju börjat upptäcka att bristerna, det blir fullt i nätet när alla ska jobba hemifrån och koppla upp sig digitalt. Att det finns begränsningar. Men i Västerbotten nyttjar vi fortfarande bara halva den kapaciteten vi har. Så vi kan alltså gå upp dubbelt så mycket som vi redan gör idag med digitalt arbete i befintligt system. Och skulle dessutom behövas att vi dubblar en gång till så med lite mindre investeringar så kan vi komma upp i den kapaciteten också. Så vi är kanske ett av Sveriges mest digitaliserade regioner och har förutsättningar att vara det. Och det är jag väldigt stolt över. Och det är mycket tack vare den här lösningen med bolagen. Så den bolagen är fantastiskt bra. Däremot har lite svårare för
För det är ju så att när vi har gjort den här processen, jag är ingen jurist, jag är ingen affärsjurist, jag är ingen expert på prissättning, så har vi ju faktiskt anlitat experter. Vi har haft Ackordcentralens jurister på affärsjuridik. Skellefteå Kraft har haft sina affärsjurister, och det är ett bolag som är Sveriges femte största energibolag. De gör inga havsverk. Vi har haft extern som har värderat bolaget, som värderar bolag på marknaden. Och dessutom har vi höjt priset ganska rejält mot den värdering man har gjort. Om det sen är alldeles fel, ja, det kan inte jag stå här och säga, Hans-Inge. För jag har ingen aning. Däremot har vi haft en extern expert som har värderat bolaget innan försäljning. Så jag kan inte lägga mig i riktigt om... Sen processen. Ja, jag kan dela uppfattningen om att det finns brister i processen. Men då ska vi vara medvetna om det Peter Olofsson inledde sitt tal tidigare med. Det är första gången vi är en region tillsammans med regional utveckling. Där kommunerna har varit medlemmar i gamla regionförbundet. Och de är inte medlemmar längre. Så en av min viktigaste ingång i den här processen, det var hur känner kommunerna delaktighet? För hembudet sa att det skulle slutföras inom 3 månader. Och det är klart att alla de här dokumenten som behövdes och den här affären hade kunnat slutföras på 3 månader. Så var det klart. Och då hade det juridiskt sett och revisorerna ska ha sagt vilket föredömligt arbete. Men vi har haft 15 ilskna kommuner som funderar om man överhuvudtaget skulle samverka med oss. Därför har vi stoppat upp den processen. Därför har jag haft diskussion med samtliga 15 kommuner, inte bara en gång utan flera gånger. Därför har vi också enats med våra 15 kommuner om att vi ska lägga det här förslaget. Men då uppkommer ju problemet att då har saker kanske inte gått i den ordning man hade önskat. Handlingarna kommer senare än de borde. Vi får den här kritiken i processen. Men ja, jag tar den kritiken, för samverkan med kommunerna har varit viktigare för mig i det här ärendet. Tack. Då är det Peter Nilsson. Nej, Peter Olofsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för det, ordförande. Jag vill börja med att yrka bifall till regionstyrelsens förslag till beslut. Rickard har på ett förtjänstfullt sätt förklarat hanteringen av det här, så jag tänker inte diskutera det. Men det har också kommit upp en fråga kring hur beredning av bolag ska hanteras. Och då vill jag bara göra ett förtydligande till fullmäktige hur styrelsen har agerat i den frågan. Så när vi skulle bilda region så var det ett par frågor som vi såg att vi behövde fördjupa oss i och som vi såg att vi hade en utmaning på. En av dem var just bolagsstyrning. Och det tillsattes också en utredning som har jobbat ganska genomgående med de här typen av frågor. Och den har bestått både från, kan man säga, den tjänstemannaledning som vi haft i gamla eller Västerbottens läns landsting och i det gamla region Västerbotten. Och det är väl inget att hymla om att politiskt var vi väl ganska eniga om att när vi började att det var ett typ av moderbolag som vi skulle skapa. Och det var också det som utredningen tittade väldigt mycket på. Vi kunde väl konstatera efter den utredningen var klar att vi kanske inte är i samma situation som några av våra kommuner är. Jag vet inte, jag ska inte säga jämföras med våra bolag, men det är inte något energibolag och kanske inte bostadsbolag som lämnar en viss typ av överskott som kan användas i skattetekniska skäl, om jag uttrycker mig så. Vi har väl en annan struktur på bolagen utan att behöva gå in mer på det. Så en enig styrelse konstaterade att vi lämnade moderbolagsdiskussionen och vi gick då vidare med att göra det här inom förvaltningslösning. Och det beslutet har styrelsen tagit vid sitt senaste styrelsemöte. Så där kommer det en förstärkning på det här området. Och det tror jag är bra, för det är ett ganska svårt område. Vi har väldigt många bolag och väldigt olika verksamheter i bolaget. Men jag vill väl också säga, jag tror att vi är överens om det också. Skulle den här lösningen visa sig inte ge det önskade resultat att vi får en bra bolagsstyrning, så är vi väl beredda att återuppta diskussionen om ett moderbolag utifrån de premisserna. Men nu har vi satt det här i verket och vi får nu från styrelsens sida fortsätta att följa det. Men jag ville lämna den sakupplysningen utifrån diskussionen kring hantering av bolag. Tack.
av Sigrid Smetana, Kristdemokraterna. Varsågod. Ja, ordförande och ledamöter. Nej, men det är bra Peter att ta upp det där, för egentligen var vi väl alla överens om att en koncern vore bäst. Men vi hade, det är så knepiga bolag som det blir svårt, så att det är helt riktigt. Så vi var överens om att, men vi måste förstärka det här. Vi pratade om guldägget. Ja, det var inte för så länge sedan. Jo, nu är det länge sedan, men vi var väl första sidan var Expressen i Aftonbladet. Västerbotten var bäst på uppkoppling. Så vi ligger jättebra till, och det är jätteroligt, och det ska jag vara stolt över. Och det hoppas jag att vi ska utveckla ännu mer. Men fortsatt har jag väldigt, väldigt svårt att se hur man kan liksom på det här sättet, regionen kan låta energibolag få majoritet i en styrelse och ordförande posten som minoritetsägare. Jag har oerhört svårt för det. Eller att aktieägaravtalet skrevs under och mörkades ungefär ett halvår innan beslut fattas. Och att vi inte har fått tydlighet i handlingarna. De har finnats sedan i december, men de har legat och mörkats någonstans. Så här gör man inte med offentligt ägda bolag, vill jag hävda. Och där har vi också revisorerna som har tydlig kritik. Du nämnde om att vi har haft affärsjurister, släktkraftsjurister. Ja, självklart. Men de är ju en part att köpa. Jag har varit med så pass mycket om inom TV4-koncernen och i mitt tidigare liv i näringslivet och gjort många affärer. Då vet jag att jag som säljare, jag har alltså en skyldighet att se vad kan jag. Sen köparna naturligtvis, och sen möts man. Det handlar inte om att en part ska styra. Även om det är ett stort företag, det är femte, det kan vara första bolaget i ett land. Men det ska vara ägarna ska ha sin del i styrningen. Tack. Ny replik, Rickard Karlstedt, varsågod. Ursäkta. Nej, i och för sig spelar det kanske ingen roll, men... Minnet rätt ska vara rätt. Det här var replikstolen, jag har fått lära mig. Tack ordförande. Nej, men jag vill bara säga replik. Jag sa ju väldigt tydligt att vi också hade anlitat kortcentralen och den oberoende juridiska, och det var ju våra jurister. Så att det är inte bara ensidigt som du påstår, utan vi har haft våra jurister, de har haft sina jurister. Men man har ju faktiskt kommit fram till samma sak. Och det är därför jag säger att jag kan inte stå här och överpröva det, utan då måste man gå till en domstol och få ett utslag om det, så att man inte tror saker och ting som de påstår. Men juridiken är ju överens i det här. Vi har också haft regionens egen jurist Henrik inkopplad på vissa delar också. Så att, det är det jag vill säga. Tack. Då är det Nicke Gran, Liberalerna. Varsågod. Fullmäktige vänner, jag brukar ta AC1 som ett exempel på att man faktiskt kan försvara offentligt ägda aktiebolag. Normalt sett så brukar mitt parti vara för att offentliga verksamheter drivs i förvaltningsform. Men jag brukar ta just AC1 som ett exempel på när summan är större av de ingående delarna. Och det här äventyrar nu. Hur kan regionen skänka bort ordförandeposten i ett bolag som man ska, det är meningen att man ska ha majoritet i? Jag förstår icke denna logik. Och dessutom, hur kan man välja att sälja till ett så lågt pris som i princip nästan matchar årsvinsten? Jag säger precis som Hans Inge, jag kan bli kompanjon till dig den dagen det blir till salu för samma pris. Då köper vi. Sen så mot rimlig ersättning skänker vi tillbaka det till Region Västerbotten. Alltså det är närmast skandalöst hur vi kan skänka bort det, så vårt eget flaggskepp på det här sättet. Alltså. Som övriga Sverige har varit avundsjuka på. Jag förstår det inte. Men som sagt, det verkar som vi har våra positioner tämligen låsta, och jag tänker inte förlänga debatten ytterligare. Men jag hoppas verkligen att med Hans Inge, med Liberalernas och Kristdemokraternas medskick, att bolaget ändå beter sig som att regionen verkligen har styrningen över det. Och som om vi skulle haft majoritet och ordförandepost i styrelsen. Tack. Då är det Rickard Karlstedt som går på den vänstra sidan och har replik. Se, jag lär mig. Tack ordförande. Nej, men jag vill väl säga så här att det ena det jag sa i det var ju haft en värdering av bolaget och dessutom sålt betydligt över den värderingen. Om andra värderingar, det kan jag inte uttala mig om. Men jag vill ändå påminna er om en sak. Att vi har inte gett bort det till vem som helst. Det är två helt offentligt ägda energibolag av Umeå och Skellefteå kommun.
Så vi behåller ju faktiskt ägandet offentligt fortfarande. Vi har inte sålt ut någonting på privata marknaden. Vi har inte sålt ut någonting på det sättet. Utan det är fortfarande offentligt ägt. Exakt lika mycket nu som det var tidigare. Skillnaden är att då var offentligheten kommunerna via region. Nu har vi fått in två kommuner via sina energibolag. Men det är fortfarande offentligheten och skattebetalarna som ägare på samma sätt. Tack. Hans Inge har begärt ordet. Ja, det är riktigt som du säger. Men vi har gett bort makten indirekt har vi. Från regionens sida, fast vi är majoritetsägare. Jag kan säga, nu här, det är lite lustigt här. Jag var ju med när vi förhandlade om att vi startade AC-nät. Och jag förhandlade för vårt parti. Och jag sa nej, vi ska inte lägga allmänna medel i sånt här. Utan det kan marknaden sköta. Och det var det dummaste jag någonsin har sagt då. Och jag skäms för det fortfarande. Men det måste vara preskriberat nu. Nu har jag stått och försvarat ett offentligt ägt bolag som har funkat fantastiskt bra. Och som har varit ett riktigt guldägg. Och jag hoppas att det ska vara ett guldägg. Och nu utmanar jag de nya ägarna. Man har inte behövt bidra. Det låter så hemskt att man ska kunna bidra med så mycket pengar. Ja, det är intressant nu. Man har inte bidragit med en krona hittills. För bolaget har skött sina finanser ypperligt själv. Men nu ser jag fram emot att inte bara nyttja bolaget utan bidra. Tack för ordet. Eva Maj Karlsson, Centerpartiet. Varsågod. Ja, vi får påpekanden ifrån sådana som sitter på webben och tycker att det är väldigt dumt av oss i coronatider att stå och klämma här på kanten. Så du lägger händerna bakom ryggen. Nej, men när vi går till ärendet AC-nät. Det här ärendet har varit jättejobbigt i mitt parti. Vi tycker väldigt olika. Det har varit tuffa diskussioner. Vi har ändå landat i Centerpartiet i att gå på det förslag som fanns till beslut i styrelsen. Och en anledning till det är att vi faktiskt hade frågan uppe här den 18 juni 2019. Då tog vi beslut i regionfullmäktige om regionfullmäktige. Alltså. Vi tog beslut om ägarandelen, att vi skulle ha de 51%. Vi hade ganska liksom, i korridoren här så var vi lite småirriterade över de här förslagen att ägardirektiv och bolagsordning som hängde med. Där det faktiskt redan då fanns beskrivet att extern skulle se ut som det nu blev föreslaget. Men eftersom det skickades tillbaka till primärkommunala delegationen, vi säger så, beredningen. Och skulle gå genom BRU, som också är någonting som är innan RUN. Så tänkte vi många att nu blir det en riktig process i kommunerna. Och jag tror tyvärr att en del kommuner känner nog att de har missat den här processen. Och det är synd. Och det kanske blir en dyr lärpenning för en del, men det är så vi har lagt upp att vi ska driva de här processerna nu. Jag tror faktiskt att ägarna som nu går in, både Skellefteå Kraft har vi erfarenhet i min lilla kommun, Umeå Energi också, Umeå Eva jobbar vi med, det fungerar bra. Jag tror att det kan bli bra och stabila ägare, men processen är under all kritik. Så därför är det bifall till regionstyrelsens förslag, men bifall till den protokollsanteckning som vi la ifrån alliansen då. Då är det Lars Bäckström, Centerpartiet. Varsågod. Ordförande, fullmäktige, ledamöter och åhörare. Jag hade väl inte tänkt gå upp i den här debatten. Jag ska inte ta tag i någonting heller. Men jag yrkar då bifall till regionstyrelsens förslag till beslut och även då alliansens särskilda allvarliga yttranden som vi har där. Men alltså det jag går upp för det, jag ser ju att revisionen har tittat på det här också. Och Rickard har ju varit upp flera gånger och sagt att regionen har gjort en egen värdering. Men revisionen säger ju att Region Västerbotten har inte gjort en egen värdering av bolagen inför aktieöverlåtelsen. Utan den värdering som gjordes betalades för Skellefteå Kraft, säger ju revisionen. Så att här menar Rickard att revisionen, när de har granskat det här, att de har fel. Jag har stor respekt för revisionen och revisionen är väldigt kritisk till den här hanteringen. Då antar jag att det är replik från Rickard Karlstedt.
Tack ordförande. Nej, det revisionen påpekar är ju att fakturan för värderingen har betalats av Skellefteå Kraft. Och jag vet inte, jag tar ju, om jag ska värdera mitt hus, om jag eller min mamma betalar fakturan för den värderingen, så tror inte jag värderingen skiljer vem som betalar räkningen för värderingen. Sånt professionella värderingsföretag måste vi väl ändå ha, att vi har tillit till att de som gör oberoende värderingar, oavsett vem som betalar värderingsfakturan, gör samma bedömning. Annars har vi ett problem att man alltid, då måste man ju alltid ha två värderingar. En säljare och en köpare som måste anlita värderingsföretaget. Om det är så att vi alltid funderar att den som betalar fakturan får en värdering som gynnar den. Jag tror inte vi har det systemet, utan vi anser ju att värderingen är korrekt oavsett vem som betalade fakturan. Och det är det revisionen påpekar, att vi har inte betalat någon att göra revideringen. Eller värderingen ska jag säga. Tack. Då är det ingen talare anmält som jag har kunnat notera i varje fall. Är fullmäktige därmed redo att gå till beslut? Ja. Om jag uppfattar det rätt så har vi tre förslag till beslut. Det är bifall till regionstyrelsens förslag till beslut från Richard Karlstedt, Niklas Sandström, Peter Olofsson, Eva-Maj Karlsson och Lars Bäckström. Sen har vi ett yrkande från Sverigedemokraterna som Petter läste upp. Sen har vi yrkande från KD och Liberalerna, Hans-Inge Smetana, med stöd av Hans-Inge Smetana och Nicke Gran. Och det yrkandet finns i handlingarna. Är det rätt uppfattat? Då föreslår jag propositionsordning att vi ställer Sverigedemokraternas yrkande mot yrkandet från Kristdemokraterna och Liberalerna. Kan vi göra så? Ja, vi ska pröva alla tre. Ursäkta. Då börjar vi om. Fatta fullmäktige beslut i enlighet med regionstyrelsens förslag. Ja. Fatta fullmäktige beslut i enlighet med Sverigedemokraternas förslag. Fatta fullmäktige beslut i enlighet med Kristdemokraterna och Liberalernas förslag. Ja. Jag finner att fullmäktige fattar beslut i enlighet med regionstyrelsens förslag. Då var det votering. Då börjar vi om. Då föreslår jag följande propositionsordning att vi ställer yrkandet från Sverigedemokraterna mot yrkandet från Liberalerna och Kristdemokraterna för att få fram ett slutgiltigt yrkande. Är det okej? Vilka... Ska vi bifalla? Ja, hos ingen. Ja, men du har ju redan begärt. Det är samma sak. Nu ska vi sålla ut de två. Ja. Kan vi göra då så att vi prövar först Sverigedemokraterna gentemot Kristdemokraterna och Liberalerna för att få fram ett slutgiltigt förslag gentemot regionstyrelsen. Kan vi göra så? Stödjer fullmäktige Sverigedemokraternas yrkande till förslag till beslut. Stödjer fullmäktige Liberalerna Kristdemokraternas förslag till yrkande. Jag finner att fullmäktige har beslutat att Kristdemokraterna och Liberalernas yrkande ska ställas mot utförslaget. Är det rätt uppfattat? Och ingen votering från Petter. Nej. Då har vi då två förslag till beslut. Det ena är regionstyrelsens förslag och det andra är Kristdemokraterna och Liberalernas förslag. Fatta fullmäktige beslut i enlighet med regionstyrelsens förslag. Fatta fullmäktige beslut i enlighet med Liberalerna och Kristdemokraternas förslag till beslut. Jag finner att fullmäktige fattar beslut i enlighet med regionstyrelsens förslag till beslut.
Ja. Very good. Det har du rätt i, Andreas. Det är bra. De som justerar ska komma fram då också. Larsson och Singe måste komma. Ja. Den som röstar bifall till regionstyrelsens förslag röstar ja. Och den som röstar bifall till Liberalerna och Kristdemokraterna röstar nej. Är ni med? Då får Sofia räkna upp då. Då börjar vi. Peter Olofsson. Ja. Anna-Lena Danielsson. Ja. Rickard Karstedt. Ja. Niklas Sandström. Ja. Liselott Olsson. Eva-Maj Karlsson, Karin Hasslo, Petter Nilsson, Hans-Inge Smetana, nej. Emma Lindqvist, Urban Lindström, Margareta Lövgren, Veronica Kerr, Jimmy From, Ann-Kristin Falkmarn, Nicke Gran, Susanne Duvenberg, Andreas Lövenhök, ja. Janet Lundberg, ja. Lilian Nilsson, ja. Håkan Andersson, ja. Nina Björby, ja. Jonas Karlberg, ja. Åsa Ågren Wikström, ja. Lars Bäckström, ja. Per-Erik Lundmark, ja. Ahmed Herzi, ja. Katarina Jonsson, ja. Alejandro Cavedes, ja. Anna-Karin Nilsson, ja. Katrin Larsson, Anton Bergström, ja. Och Mahmoud Al-Turk, ja. Och andre vice ordförande, nej. Första vice ordförande, ja. Och ordförande. Ja. Då är ju omröstningen avslutad. Bonk. Det måste vi ju räkna för hand. Jag fick 28-5-3. Med röstsiffrorna 28 ja. 5 nej och 3 som har avstått har fullmäktige fattat beslut i enlighet med regionstyrelsens förslag till beslut. Reservation från Kristdemokraterna, Sverigedemokraterna och Liberalerna. Samt så har vi en protokollsanteckning från den samlade alliansen som också ska med i beslutet. Då går vi till punkt 16, gemensam instruktion till ägarombud inför bolagsstämma år 2020. Och där är förslaget till beslut från regionstyrelsen att under förutsättning att regionfullmäktige inte beslutar att förutsättningar för ansvarsfrihet inte föreligger för bolagsstyrelse är Region Västerbottens gemensamma instruktion till Region Västerbottens ombud i bolagsstämmorna följande. Fastställa balans- och resultaträkning. Behandla eventuella vinst eller enligt förslag i årsberättelse. Bevilja styrelsens ledamöter och verkställande direktör ansvarsfrihet verksamhetsåret. I förekommande fall behandla ärenden av principiell karaktär eller av annan större vikt i enlighet med regionfullmäktiges beslut. Regionfullmäktiges ställningstagande gäller slutgiltigt när bolagens årsredovisning har redovisats för regionfullmäktige. Ingen talar anmäld, vad jag förstår. Då finns det bara ett förslag till beslut. Kan fullmäktige fatta beslut i enlighet med regionstyrelsens förslag? Ja.
Då har vi punkt 17, överenskommelse om regional samverkansstruktur avseende vård och omsorg. Och där är regionstyrelsens förslag till beslut att projektets redovisning godkänns och att överenskommelse om regional samverkansstruktur avseende vård och omsorg mellan länets kommuner och Region Västerbotten antas. Ingen talare är anmäld, kan vi fatta beslut i enlighet med regionstyrelsens förslag. Och då är vi vid punkten 18, revidering av regionstyrelsens reglemente. Och där är regionstyrelsens förslag till beslut att reviderat reglemente för regionstyrelsen fastställs. Ingen talare anmäld, kan vi fatta beslut i enlighet med regionstyrelsens förslag. Ja. Då är vi vid punkt 19, revidering av regionala utvecklingsnämnden reglemente. Och där, ja, det var för snabb bläddring. Där är regionstyrelsens förslag till beslut att reviderat reglemente för regional utvecklingsnämnden fastställs. Ingen talare anmäld, kan vi fatta beslut? Det finns bara ett förslag till beslut. Kan regionfullmäktige fatta beslut i enlighet med regionstyrelsens förslag? Då har vi punkt 20, avgiftsfri influensavaccination för riskgrupper. Och där är förslag till beslut att gratis influensavaccin införs till av Folkhälsomyndigheten definierade riskgrupper i Västerbotten. Kostnaden för vaccinet finansieras genom styrelsens kostnadsställe för oförutsedda händelser. Ingen talare anmäld. Är vi redo att gå till beslut? Och då finns det bara ett förslag till beslut. Kan fullmäktige fatta beslut i enlighet med regionstyrelsens förslag? Ja. Och så är det punkt 21, avgiftsfrihet i kollektivtrafiken i Skellefteå kommun. Och det är förslaget till beslut att Skellefteå kommun medges avgiftsfrihet i enlighet med redovisad beställning med följande förutsättningar. Införande sker med ser med start höstterminen 2020, begränsa resandet för de som inte har skolkort så att man inte kan resa i peaktid ska gälla. Det säger inte bara stadstrafik i Skellefteå. Begränsning av resandet i peaktid för kollektivtrafiken. Beslut om vilka som omfattas ska tas av Skellefteå kommun och det ska även stå för ökad administration samt merkostnader för länstrafiken i Västerbotten. Enkelbiljettpriser gäller i den trafik som finansieras av Region Västerbotten. Skellefteå kommun ska sammanställa villkoren utifrån Region Västerbottens beslut så att länstrafiken i Västerbotten AB får skriftligt på vad som ska gälla. Och då har Andreas Löfvenöck begärt ordet, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, bakgrunden till det ärendet är ju då att en majoritet i kommunfullmäktige i Skellefteå har beslutat om avgiftsfrihet för ungdomar i kollektivtrafiken i Skellefteå kommun. Och i och med att Region Västerbotten är kollektivtrafikmyndighet så ska det här då prövas av regionen i och med att man då också styr över prissättningar och liknande i länets kollektivtrafik. Jag skulle säga det att hos oss moderater har vi diskuterat den här rätt mycket i och med att vi principiellt inte tycker att att avgiftsfrihet i kollektivtrafiken är en speciellt bra idé. Dels för att vi är ett stort län och vi har inte kollektivtrafik överallt, vilket innebär att de som inte har tillgänglighet till kollektivtrafiken heller inte kan då nyttja den här förmånen eller hur man ska se det. Vi tycker då att det är fel att de som inte nyttjar eller har möjlighet att nyttja kollektivtrafiken ska betala ännu mer än vad de gör idag, vilket blir konsekvensen av ett sånt här beslut. I det här fallet då för skattebetalarna i Skellefteå kommun. Samtidigt är det ju så att det vore märkligt för regionfullmäktige att överpröva ett demokratiskt fattat beslut av en kommun och i det här fallet då kommunfullmäktige i Skellefteå. Och
Med anledning av det så kommer den moderata gruppen inte att stå i vägen för det här beslutet idag. En förutsättning är ju dock att regionen får ersättning för det inkomstbortfall eller det biljettintäktsbortfall som kommer med anledning av det här, och det föreslås ju nu också. Sen kan jag ha mycket synpunkter på den förhandling då som Skellefteå kommun har gjort med regionen om de här prissättningen och liknande. Under den här processens gång så tycker jag det är någonting som är bra, och det är ju att det har från i styrelsen, eller egentligen styrelsens arbetsutskott, gjorde ju en viss förändring som säger att den här modellen ska inte gälla för införande i alla kommuner, vilket var förslaget från första början. För det hade jag sett som väldigt komplicerat. Då hade man ju nästan förväntat sig att alla kommuner skulle få svara på huruvida det här var en bra modell eller inte. Men jag har sett att det har plockats bort. Så att mot bakgrund av de här kluvenheten, eller vad jag ska säga, så kommer den moderata gruppen att lämna in en protokollsanteckning som beskriver ungefär det här. Att vi principiellt är emot avgiftsfri kollektivtrafik, men konstaterar att det blir problematiskt för regionfullmäktige att överpröva en kommuns beslut på det här sättet. Sen för egen del så har jag tänkt att meddela att jag inte deltar i det här beslutet. Jag har röstat emot det här i kommunfullmäktige i Skellefteå, och det blir märkligt för mig att stödja ett sånt här beslut här idag. Så jag meddelar att... Ledsen Andreas, du måste delta. För att vi är för få annars. Ja, men är det inte så här att man är fortfarande deltagande i det beslutande kollektivet, men man meddelar att man inte deltar i beslutet? Det har jag stämt av och ska gälla enligt kommunallagen. Så i så fall får vi utreda det särskilt. Ja, då får vi lita på det. Då är det Rickard Karlstedt, varsågod. Nej, det är lugn nu. Anton var före. Ursäkta, jag missade dig, Anton. Varsågod, Anton. Tack, ordförande. Nej, men jag tänkte bara kort yrka på att Moderaternas protokollsanteckning som är inskickad läggs till protokollet med hänvisning till den utläggning som Andreas gjorde här också. Tack för ordet. Du stod i fel talarstol, men det var okej ändå. Där är Rickard Karlstedt, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, ordförande. Nej, men jag vill bara förtydliga en sak, och det är ju att vi har ju något som kallas Västerbottensmodellen när vi upphandlar kollektivtrafik. Och det är att varje kommun beställer sin trafik och får betala för sin trafik. Och vi står för trafiken däremellan. Och det är klart att det här är en kommun som har valt att ta det här beslutet. Och det kan man tycka vad man vill om, Andreas, men det beslut vi ska ta här är vilken avgift vi ska ta när de åker med regionens bussar. Vi tar inget beslut om vi tycker det är bra eller dåligt med avgiftsfri trafik, utan vi tar beslut hur ska det ersätta bussen när jag hoppar på i Lövånger och åker till Skellefteå, men bussen kom från Umeå regiontrafik. Och det är där vi har enkelprisbiljetten, vilket jag tycker är en bra nivå eftersom vi inte vet vad kostnaden är. Sen kan man tycka om det är för högt eller för lite. Men den underlag och den beredning som är gjord är ju att vi ska ta enkelprisbiljetten för de här resorna som är regiontrafik. Så därför vill jag yrka bifall till regionstyrelsens förslag till beslut. Då är det ingen talare anmäld, och jag har kunnat fatta. Och då har vi bara regionstyrelsens förslag till beslut. Det finns inget yrkande om något annat beslut. Kan vi fatta beslut i enlighet med regionstyrelsens förslag? Ja. Och så har vi protokollsanteckningen från Moderaterna som ska med. Då går vi till punkt 22, slopad patientavgift för sent avbokat beslut, avbokat besök. Och där är förslaget till beslut att patientavgiften för sent avbokat besök och slopas. Beslutet gäller under 3 månader från fullmäktiges beslut och avser fysiska besök. Då har vi begärt ordet där från Veronica Kerr. Varsågod. Kristdemokraterna.
Tack för det, ordförande, åhörare, fullmäktigeledamöter. Jag har egentligen en fråga på texten, det är inte emot beslutet som sådant. Vad menar vi, eller vilka inkluderas i begreppet patient? Eftersom även folktandvårdens patienter eller kunder eller de som nyttjar vården där är också patienter. Och de har en kostnad, utebliven man från ett besök där så är det en kostnad på 500 kronor. Så att antingen så behövde det tydliggörande i texten eller jag ställer bara frågan rakt ut. Jag vet inte om det är Anna-Lena kanske som ska svara. Är det någon som svarar på frågan? Peter Olofsson, Socialdemokraterna, varsågod. Tack för det, ordförande, ledamöter och åhörare. Nu lär jag mig någonting, jag ska hålla händerna så här. Men det är som sagt inte lätt för en gammal hund att lära sig nytt, men jag ska försöka. Nej, det här berör nog sjukvården och vi har inte berört tandvården i de här diskussionerna. Men det är väl i så fall någonting som man kan titta på. Om det skulle vara ett behov så får man väl tänka sig ett ordförande beslut på det. Men den här signalen har inte kommit från tandvården. Det här kom från sjukhusvården och det var därför jag tog det ordförande beslutet. Tack. Veronica Kerr, Kristdemokraterna. Replik antar jag. Just det. Tack för det. Ja, men alltså, det var kanske lite grann jag förstod utav svaret också, det förväntade svaret. Men om du läser beslutstexten och det som vi har i handlingarna så tycker inte jag att det är tillräckligt tydligt att det är bara sjukvård och inte alla regionens patienter. 200 kronor det är till sjukhusvården, men folktandvården antar jag också har sena avbokningar i denna tid som kan säkert beröras. Så att jag vet inte, jag har inget yrkande som sådant, men jag tycker det är viktigt med tydliggörande till våra patienter och våra medborgare. Då är det ingen talare anmäld och vi har ett förslag till beslut. Är fullmäktige redo att gå till beslut? Ja. Kan fullmäktige fatta beslut i enlighet med regionstyrelsens förslag? Då har vi punkt 23, uppdrag till regionstyrelsen att besluta i regionfullmäktiges ställe. Och där är regionstyrelsens förslag att regionfullmäktige uppdrar till regionstyrelsen att fatta behövliga beslut föranledda av coronaepidemin som är av brådskande karaktär, så brådskande karaktär att det inte kan invänta fullmäktiges nästa sammanträde. Varsågod, Peter Olsson, Socialdemokraterna. Tack för det. Ja, jag ska yrka bifall också till regionstyrelsens förslag till beslut. Men under beredningens gång så föll det bort tidsbegränsningen på det här. Och den bör vi nog rimligtvis ta en begränsning på det. Så mitt förslag är att uppdraget upphör att gälla efter september månads utgång. Då finns det en hantering kring det också. Så jag vill göra det tillägget bara. Peter Nilsson, Sverigedemokraterna, varsågod. Ja, tack så mycket för ordet, ordförande. Jag skulle väl först och främst vilja lägga en fas på hur viktigt det är att vi har möjligheten att faktiskt sätta in snabba åtgärder för att kunna begränsa spridningen, så beslutet är viktigt och jag yrkar bifall till det. Men jag vill samtidigt vara tydlig med att när det kommer till beslut som rör beslutsflyttande egentligen, så då är det väldigt viktigt att dokumenten också är tydliga. Så vi ser skäl att ändra begreppet i förslaget till beslut. Coronapandemi till covid-19 uttryckligen, begreppet i enighet med formuleringen i regionens utvecklande bemyndigande som man också fick av riksdagen. Så för klarhetens skull så yrkar vi med vårt alternativa yrkande att regionfullmäktige uppdrar till regionstyrelsen att fatta behövliga beslut föranledda av pandemin orsakad av covid-19 som är av så brådskande karaktär att det inte kan invänta fullmäktiges nästa sammanträde. Tack för ordet. Peter Olofsson, varsågod. Ja, tack för det då. Så kan jag väl säga att jag har väldigt svårt att se skillnader just nu. Men jag är väl beredd att bifalla det. För att, om det skulle vara ett klarläggande så bifaller jag också den förändringen. Tack.
Ingen talare anmäld. Då tar jag mig frihet att läsa upp ett reviderat förslag till styrelsebeslut. Som i så fall skulle se ut enligt följande. Regionfullmäktige uppdrar till regionstyrelsen att fatta behövliga beslut föranledda av pandemin covid-19 som är av så brådskande karaktär att det inte kan invänta fullmäktiges nästa sammanträde och att beslutet gäller till och med september månads utgång. Ja, orsakade av covid. Kan fullmäktige godkänna det reviderade förslaget till beslut? Ja. Kan fullmäktige fatta beslut i enlighet med det förslaget? Ja. Ja. Då är vi i punkt 24, reviderad finanspolicy. Och det är ett förslag till beslut att finanspolicyn fastställs. Och ingen talare anmäld kan, och det finns ett förslag till beslut, kan fullmäktige fatta beslut enligt med regionstyrelsens förslag. Ja. Då är vi vid punkt 25, valärenden. Och där har ni valberedningens förslag till både ett deltagande och fyllnadsval i era paddor. Kom idag tror jag, eller var det igår. Och är vi därmed redo att fatta beslut i enlighet med valberedningens förslag, då har vi Eva-Maj Karlsson. Ja. Ja, okay. Kan fullmäktige därmed fatta beslut i enlighet med valberedningens förslag till beslut? Och då har vi ett antal handlingar för kännedom. Och kan fullmäktige besluta att informationen är delgiven? Ja. Ja, då vart det ingen mer. Vi är färdiga för idag. Tack ska ni ha. Just det.